Ja, det är ändå fredag idag. Varför inte starta dagen med lite matematik? För er som precis börjat läsa matematik 3, ABC och har stött på derivator och fått det här upp i ansiktet. Idag ska jag förklara för er varför den ser ut som den gör. För att börja så ställer man upp derivatorns definition för det här. Jag tar alltså limus, gränsvärdet, och kommer gå mot 0 för f av x plus h multiplicerat med g av x plus h minus f av x g av x. Allting över h, när h går mot 0. Nu, nästa steg kan verka vara lite hokus pokus, det är inte riktigt logiskt varför man gör så här, utan det är ett litet trick för att ta sig någonstans. Man manipulerar matematiken helt enkelt. Vad jag gör är att jag förlänger den här och jag kommer nu subtrahera f av x plus h, g av x. Men jag kan inte bara lägga till någonting sådär, utan jag kommer ta bort den igen. För då kommer hela den här summan bli 0. Så jag tekniskt sett ändrar ingenting. Och nu tittar jag på den här lite grann. Och jag ser att här borta har jag f av x med h-värdet. Det har jag även här borta. Så jag kan faktorisera ut den. Jag sätter en stor parentes här för att visa att det gäller hela grejen. Här har jag x plus h. Den är multiplicerad med, om vi kollar här borta, så har vi den. Och så har vi ett minus g här. Om man tänker att minustecknet hör ihop med g där. Så jag har g minus g av x. Sedan kör jag ungefär samma sak fast med g. Och då kollar jag på, nu är jag klar med den här. Jag är klar med den här. G tar jag här borta. Jag har ett g här borta. Jag kan faktorisera ut den. Så jag har plus. Här har jag den här faktorn. Och här borta har jag ett minus f av x. Och allt detta är över h. Jag väljer att klippa upp h1 så jag har h1 där och jag har h1 där. Och limusvärdet är för hela den här grejen fortfarande. Nu när jag tar gränsvärdet för de här funktionerna. Här ser jag att detta, det är definitionen för g'. Och här, när h går mot 0, då är det bara f av x. H är ju 0 då. Så när jag tar gränsvärdet så får jag här bara f av x. Det är den delen. Detta är ju definitionen av g'. Så jag multiplicerar med g'. Ja, ni ser ju vart detta är på väg. Här borta, när h går mot 0 så g är oförändrad. Och detta är definitionen för f'. Och där är vi klara.